Med Play-Doh Dr. Drill-N-Fill kan du dra ut tänder och fixa hål med tandläkarborren. Eller så kan du göra helt nya tänder. Det är superkul att leka tandläkare. Play-Doh Dr. Drill-N-Fill. Med Play-Doh Ice Cream Castle kan du leka dessertkock och servera färgstark glass i våfflor eller bägare med strössel till dina vänner. Play-Doh Ice Cream Castle.